Hej, fulladdade inför Schlagerstudio direkt från Portugal. Eller Studio Portugal som jag kallat det hittills. Hej allihopa, vi har precis sett det absolut första genrepet av semi 2, alltså Sveriges semi. Vi har sovit lite på saken om vad som hände igår och tänkte prata lite om det och kanske hinta lite om vad vi kan förvänta oss imorgon på sändningen. Ja, alltså det vi kan förvänta oss är en ganska seg historia. Vi fick ju en väldigt bra och stark semifinal igår, men nu när man sitter och tittar igenom de här 18 låtarna så är det är inte kul direkt. Ska vi direkt säga att det där är dagens sämsta? Ja, dagens sämsta kommer här. Dagens sämsta är nämligen semifinal 2. Nej, men alltså, om man har sett, alltså det vi såg igår, jag tycker att det var en av de bästa semifinalerna genom tiden. Det kändes lite som en final. Det var väldigt liksom hög nivå på låtarna och väldigt hög lägsta nivå också som det var igår. Och sen kommer det här och då, alltså, det känns som att någon inte liksom har blandat om drinken tillräckligt mycket. Att vi drack liksom all alkohol i början och nu har vi bara läsken och en jävla isbit kvar. Det är kaffesumpen kvar i botten. Ja, det är verkligen det. Så det sämsta, och vi ska väl gå in med detaljer, men det finns liksom sjok av bara ingenting i den här semien på något sätt. Jag vet liksom inte, det går inte ens att nämna dem nu om vi ska vara mer detaljerade imorgon, men det finns så mycket som inte ger mig, som man bara skakar av sig, så här som Serbien och Lettland och Georgien och, ja, och sen så riktigt bösiga grejer som San Marino. Det bara finns liksom. Men det finns guldkorn i kakan. Danmark kommer in som räddare en bra bit i tävlingen, vilket är underbart att se. Sen måste jag bara... Vi tar dagens bästa, för du kommer vara, så tar du den. Ja, vi kan dagens bästa. Ja, men alltså jag älskar Moldavien. Det där är ren och skär Eurovision-kärlek för mig. Jag tycker så här, numret är helt fantastiskt när de springer ut och in i dörrarna som någon så här härlig fars på Fredriksdalsteatern. Det enda man saknar är att Eva Rydbergs fräkniga ansikte ska dyka upp i någon av rutorna. Det är verkligen jätteroligt. Och sen tycker jag att det är så fint också när Sara Lee och Erik Höjby kommer ut i slutet och liksom Riverdance dansar också där bakom. Det är bara, det här numret har verkligen allt, och sen så jag kan titta på det där flera gånger och bli helt fascinerad över liksom vad som döljer sig bakom varje lucka. Det är liksom så adventskalender som aldrig slutar ge. Jag älskar verkligen det numret, och låten är bara så här härlig. Jag både hoppas och tror att den skulle kunna vinna hela semin om det vill sig väl liksom. Men jag måste bara nämna det här. Vi har ett problem som upprepar sig igen med mina favoriter nu när vi ändå pratar om mina favoriter. Det är ju att Azerbaijan hade ju en grym låt, tyckte jag, som jag älskar att lyssna på jättemycket. Men numret motsvarar ju inte alls förväntningarna. Och samma sak händer tyvärr med Australien. För att jag älskar den låten med Jessica Mauboy. Men alltså, numret känns bara så jävla... Det är så taffligt bara. Det är så halvdant. Det är liksom som att man har tagit liksom så här, de bra grejerna av Fuego och gett till Eleni. Och de dåliga grejerna har man liksom gett till Jessica. Hon försöker liksom upprepa det här numret igen, och det ser bara liksom ut som hennes lite så här småklumpiga lilla syster, Elenis småklumpiga lilla syster, står i flickrummet med liksom en hårborste och försöker göra det här numret och svänga med håret och sexdansa. Det funkar liksom inte. Jag är jättebesviken över det faktiskt. Så det blir en till favorit för mig som faller. Ja. Skärpning, Sasha, från Ronny. Jag tänkte också, vi ska prata lite om igår, men för er som inte har sett det eller som inte var vakna så pass länge igår, så gjorde vi ju en snabb slagestudio efter, och jag tänkte vi kan börja med att ni kollar in det eftersnacket här. Tja! Hej och från Lissabon. Ja, vi kanske ska göra så här så kanske ljudet blir lite bättre. Vi gör vad vi kan med ljud i ljus här. När vi ska twista till någonting, en liten slag i studion. Det är ljud överallt nämligen här ikväll. I pressrummet, såklart. Folk firar, folk är ledsna. Men vi vill ändå göra någonting. Det ledsna vi inte kan göra det live, men det var som sagt så mycket ljud inne i själva pressrummet. Och här ute verkar inte wifi vilja vara med oss så mycket. Men vi gör det på det här sättet istället. Var 8 av 10. Det är bra, tycker jag. Det är fan bra. Så jävla svårtippad final. Riktigt snyggt, tycker jag. Jag håller med. Och
de två som vi inte hade tippat är vi ganska glada för i alla fall. Vi är jätteglada. Det var ju två riktiga regnbågsöverraskningar i slutet av sändningen. Först Sara Aalto som jag bara skrek för att bli så glad för att Finland förtjänade verkligen finalplats efter att ha missat så många år. Och nu när de äntligen ansträngs så skickar någonting vettigt och ska de premieras för det. Så det är jag jätteglad för. Heja Sara! Mm. Och vi är jätteglada för, eller vi är jätteglada. Men vi är ganska glada för Irland. Irland. För de har ju också floppat rätt mycket i flera år. Så länge de inte går vidare med någonting som kan vinna såklart. Det får de inte göra, för de får inte dra iväg mer. Men det här kommer ju inte att vinna. Men kul för den lilla gulliga låten som jag tyckte faktiskt var rätt fin idag. Jag har inte sett... Jag har nog inte tittat så noga på den innan, men jag tyckte att jag förstår varför den gick vidare. Ja. Jätteroligt. De som inte gick vidare, Azerbaijan för första gången i tävlingen, så de inte är vidare. Det händer alla, även de. Ja, välkommen till den klubben. Välkommen till den klubben. Det är möjligt att vi kommer få se fler som ansluter sig till den klubben på torsdag. Så kan det vara. Armenien och Grekland är också länder som brukar gå vidare, som inte gick vidare. Jag höjer min blåmålade hand och vinkar hej då till Grekland. Bye, bye. Bye, girl. Men det här handlade väl i stort sett bara om Cypern, eller nej, det kanske inte gjorde, men, jag är bara helt besatt av det där. Det är hans värld, han säger, men jag sitter och skriver så sitter han och tittar på Cypern om igen. Det gör jag faktiskt. Ken önskar så att han var den där kvinnan i den där glittriga kroppsrumpan. Eller hur? Jag vill ha henne hemma hos mig, bara fiersa till det. Nej, men grattis till Sasha som har gjort numret, till de fyra svenska dansarna och till de svenska låtskrivarna. Det luktar i alla fall Cyperns bästa placering någonsin i tävlingen. Det vore så jävla roligt. Än en gång, det är så viktigt för tävlingen om den skulle vinna. Det är lite att den gör det. Det vore så jävla kul. Mm. För det är så bra med sig upptempo. De har haft två så jävla snusår med Salvador Sobril och Jamalas Jan Ilande. Så nu får det vara bra. Men vem tror vi kom tvåa idag? Tror vi att det var Israel? Eller det verkar som att den inte... Eller tog den fart? Som man hade trott. Den verkar falla lite på oddslistorna och sådär. Jag skulle mycket väl kunna tänka mig att Litauen gjorde det. Tittar man på listorna så är det ju den som hoppar uppåt väldigt mycket faktiskt. Både Israel och Estland som vi ju själv tippade, och Tjeckien har faktiskt tappat lite i odds. Ja. De har ökat lite. Så deras chanser verkar folk tycka har minskat, medan Cypern då har minimerat och Litauen far uppåt. Österrike också för den delen far uppåt en bit såklart. Lotrich. Nej, men det är inte så mycket mer. Vi hade lite spekulering innan Johanna Fahl var om nu just pågår vilka de drar. De drar startnummer nu inne under presskonferensen. Så om en stund vet vi ju, vi kanske ska ta och spekulera om det imorgon när vi vet vilka som fick första och sista halvan. Det ska bli intressant att vi kan lista ut vem som kommer inleda det här programmet på lördag. Det är alltid lite roligt att snacka om. Men det tar vi när vi vet vilka som har första delen kanske. Det var ju liksom, i övrigt så var det ju inga skrällar. Det var ju ganska säkra kort som seglade vidare. Allt ifrån Bulgarien till Tjeckien. Österrike som är på. Albanien trodde vi också liksom hade en bra chans. Mm. Jag tycker det är skönt. Nu var av med de här åtta låtarna och så har vi börjat få ett finalstartfält som ser väldigt bra ut. Och vi tappade faktiskt ingenting som inte gick att tappa. Alla vi väljer skulle jag välja. Jag har ju ett svagt hjärta för Azerbaijan, men jag tyckte ju att det föll när man såg numret. Mm. Låten är ju fortfarande schlagermums. Ja, det är den faktiskt. Men, som jag äter med sked. Yes, men vi vill inte hålla oss mer långrörande än så här. Nej, eller? Vi är glada och vi känner oss avslappnade inför torsdagen. Vem var mest ledsen i pressrummet tror du? Vilka fans? De grekiska? Ja, de grekiska. Skulle jag säga. Ja. De är inte så många kanske, men jag tror att de som gillade Greklands låt, det är ju fans kanske som inte kommer från Grekland också som gillar den där låten. Så, det är nog många som går hem och känner att de har ett souvlaki-spett i hjärtat ikväll. Lite så. Nej, men annars är det nog väldigt, väldigt kul att gå ut ikväll, för det är många, både finska och irländska fans finns ju en hel del här. De är inte vana vid det här, så det ska bli väldigt kul. Jag ska leta leprechauns i slutet av regnbågen. Nej, det ska jag faktiskt inte. Gör det. Men jag, ja, vi... Ja, vi kommer att säga vi kommer nog prata mycket mer om det här imorgon i Studio Portugal, och då kommer det säkert lite annat mums också som jag hoppas vi kan få till under natten och dagen eller något. Jag ska hem och börja trockla på Kens glitterdräkt, sparkdräkt som han ska på sig när han visar magen på lördag. Jag tror du ska trockla på min Eleni docka som jag ska sova med i natt. Jag ska gå ut på dockjakt i Grekland. Tack för nu, och vi ses.
Så, där fick ni liksom vad vi tyckte precis efter det var över igår. Jag vet inte om du har sovit något på saken och tänkt något mer. Det är kul att kolla lite vad som händer nu på listor och sådär. När man kan kolla hur det börjar röra på sig. Dels har vi oddset såklart, där det mesta ser ut som att det ramlade faktiskt igår. Det började gå neråt. Det var ju, Cypern stannade kvar på toppen. Yeah, yeah, fire. Yeah, yeah, fire. Norge är fortfarande tvåa och Sverige hoppade upp en placering bara för att typ Estland, Bulgarien och Tjeckien sjönk ner från liksom toppen. Däremot om man tittar på en jättebra sida som heter ESC Tracker som kollar lite på hur folk kastade sig över iTunes ute i Europa. Och jag vet att det kanske inte är det som är den bästa värdemätaren, vi brukar ju alltid prata om under Mello, men här kan man ju i alla fall se vad folk liksom köpte på sig direkt efteråt, och då ser vi att Cypern är helt överlägsen, och sen är det ju låtar som Australien och som Irland och som Litauen och sådär som har liksom börjat kravla sig upp, så att jag tror att vi har en liten ett litet skifte i favoriter i alla fall, även om Cypern kom lite tidigare än de andra. Där kan vi väl passa på att nämna en sak som vi var väldigt glada för igår, och det var ju att de två överraskningarna mot slutet som ropades upp, både Finland och Irland, som jag brann extra mycket för med tanke på min regnbågsbakgrund. Ska vi glömma att Ryan fortfarande är på din shitlist? Ja, Ryan sprang fortfarande förbi mig på blå mattan. Det kommer jag inte glömma i första taget, kan jag säga. Men Det var väldigt roliga överraskningar. Båda två tycker jag var så här välförtjänta finalister ändå. För att Irlands nummer är otroligt snyggt. Det är ingen märkvärdig låt, men det är ett väldigt effektivt och snyggt iscensatt nummer. Och framförallt så är det jättekul att Irland äntligen tog sig till final. Det är jätteroligt. Men nu ska vi lägga det bakom oss och se mot semi 2. Det är ju liksom den stora grejen. Ja, alltså det är klart att vi ska snacka final, men någonting måste vi göra på fredag. Så vi kan väl bara säga att Cypern är en självklar kandidat att vinna. Vi ska inte räkna bort Israel än från igår. Och vi tror att Irland kommer ta sig upp mycket högre än vad vi någonsin hade trott. Det är väl där vi hamnar just nu. Semi 2, ja, jag vet inte. Jag tänker att vi kanske sparar lite tippandet till imorgon på någon form av uppsnack. Grejen är att vi kommer inte se det här fler gånger innan dess. Så vi får väl bara sova lite på saken. Jag vill ta din. Nej, men jag skulle bara fråga. Benjamin har ju repat det. Så det var ju lite trattigt med de tekniska grejerna, så vi fick inte sjunga på en gång som vi skulle i startordning, utan vi fick sjunga sist av alla. Det gjorde han ju bra. Det var ju inga knasigheter. Nej, jag tycker inte det var några knasigheter. Jag vet att det muttrades lite på bladet och lite annat, inte lät så bra, men jag tyckte att det såg helt okej ut, speciellt med tanke då på att det blev tydligen så att de liksom rullade in och allting skulle starta, så fick de rulla ut igen och det var en massa trassel och grejer, så kändes han ju inte alls speciellt stressad. Jag tycker han kändes lugn, han sjunger jättebra, jag tycker att det låter jättebra, alltså det är ju så stor skillnad mot Melodifestivalen eftersom ingenting är inspelat, men jag tycker låten är precis lika bra fortfarande, och numret är ju liksom, alltså det ligger liksom som en andningspaus av något modernt mitt i allt mossa. Och jag vet att det känns väl otroligt självgott egentligen att stå liksom och hypa Sverige, men alltså i denna semin, så jag ser liksom ingenting annat som är på samma. Rybak är ju den som är hypad, men det där är bara kompetent. Jag tycker det är så dåligt. Jag tycker låten är så dålig. Så att, nej. Men Rybak-nummer så kände jag får ingen vinnarvibb alls. Jag tycker inte att det händer någonting. Den är väldigt så här, den är väldigt linjär. Den liksom så här, den börjar här och så slutar den där. Det är liksom den bara pågår och det här liksom luftgitarrspelandet och luftspelandet på ett piano. Det känns bara otroligt larvigt. Jag tror liksom inte att Europa köper det här rakt av. Det här kan jag inte se vinna tyvärr. Nej, det de gör också är ju att de bränner ju lite, om vi nu pratar om närmare att bygga nummer, att i början är det de här tecknade effekterna, om ni har tittat på den norska, och de är ju lite snyggare nu och sådär, men sen mot slutet blir det ju ett vanligt, du vet, kille dansar med dansare nummer, då finns det inga effekter kvar, eller det kommer jag inte ihåg, jag kanske slutade titta. Effekten är väl fiolen som han drar fram halvvägs och bränner av liksom, men det tycker inte jag riktigt passar in i låten. Det är som att man har liksom tagit en låt och sen försöker man bränna in liksom att han kan ju spela fiol, det måste vi visa på något sätt, men det passar inte riktigt tycker jag. Nej. Nej, det där får vi suga lite på. Vi ska gå in och fundera. Vi måste ju ändå hitta, och det är fan inte världens lättaste uppgift att hitta låtar som man tror går vidare i det här. För tittar man snabbt så skulle jag kanske önska att 5, 6,
3 gick vidare. Typ. Så att... Sätt att räkna. 5, 3. Nej, men det ska gå mer in på morgonen. Vi ska snacka för sim 2. Men det var allt för här just nu. Ja, vi har väl träffat... Så den kan vi sätta själv. Jag försökte jaga fan. Det var rätt framgångsrikt igår när jag... Eller framgångsrikt kan vi inte säga att det var, men det var, när man hittar ett fan som jag presenterar mig inte ens, utan han tittar på min badge och sen så här, 2 timmar senare så har man en ny vän på Facebook. Men det är bra att knyta kontakter över hela Europa, så resonerar jag, och nu har jag liksom en azerbajdzjansk, eller azerisk heter det, azerisk vän som, som jag kan hålla kontakten med framöver ifall jag behöver hjälp någon gång i Azerbajdzjan. Ifall det ska byggas någon ny arena eller om vi behöver slå ihjäl någon... Nej, jag har träffat en dagens fan även denna gång, och hen kommer här. So, since I'm famous for not being able to pronounce names, you have to tell me yours itself. I'm Porik Maloon, and I'm from WeWeBlogs. Yeah. And from what country? Ireland. Yeah, so, yesterday, very exciting. What? I saw your reaction. Why? Tell me a little bit about it. Yeah, because I'd kind of written Ireland off completely. When I heard the song first, I thought it was too safe, and I thought the dancers were too gimmicky, and I didn't think people would buy them. And then when I saw the staging, it was too dark, and I thought it was too busy because Ryan is singing to a girl, and then there's the two stage, the two dancers have their own story, and Ryan is singing to an audience, and I thought it wouldn't work. But then something happened last night, and when the dancers came out, everybody started cheering, and I think it's the dancers that connected with them. And but when he qualified, I suddenly got like a patriotic twinge inside of me that had been gone, been numbed for years, and I was actually quite happy for them to get through. Yeah, he didn't knock out any of my favourites, so I'm glad he's there, and it's nice for Ireland to be back, and it's good for the competition as well. How do you think it will go on Saturday for him? Well, he's in the second half. I don't think Ireland will be getting victory number 8, but I don't think we'll come last either. It's very hard to tell. Like, if we're looking at simple songs, I think Lithuania might be more impactful, like, when it comes to simple songs. Yeah, there's just so many songs that could do better, and like, I'm afraid to write Ireland off because I effectively did beforehand, so I don't want to be burned twice. So I have to ask you also, tomorrow it's Benjamin's time. Mm-hmm. What do you think about Sweden? See, Sweden, we were just doing our own video, and I was saying that for so long I'd kind of gotten fed up with Benjamin, and I was like, oh, nothing different, nothing new. And so I had to think back to the very first time I saw it in the semi-final 1 of Melody Festival, and I was like, well, the first time I saw it, I was like, wow, that's so good. And so I think kind of I think he's a dark horse, because I think those of us in the bubble have seen it so many times that we're sick of it. And Sweden never do anything majorly different than Melody Festival, whereas a lot of other countries change it up and we're like, oh, that's new and shiny, therefore it's good. But yeah, I think viewers are really going to like be blown away by the staging. Like, he didn't have LEDs, so he brought his own stage, and yeah, and he has a charisma. The song is a current pop song. I don't think it's the best song Sweden have sent, and it's not the best song in this year's contest, but it's radio friendly, and there's nothing in it that juries can mark down, and he's a good looking boy, and I think girls and men all over Europe will vote for him as well. And final question, who's going to win on Saturday? My heart wants Eleni Ferreira to win, and I think she will definitely, probably, hopefully win the televote. It's just a question of what the juries think, because I think the public are behind her, even YouTube views, iTunes, Spotify, all that, she's won. But it's the juries, and yeah, it's whether the juries will listen to Salvador Sobral and his anti-fast music, or whether they're like, yes, this, because it's a good song that they should respect it. It's a very well produced pop song, and it does everything that it's meant to do, and it ticks a lot of boxes. So I'm going to say Eleni Ferreira, but I wouldn't bet my house on it. Yeah, yeah, fire. Yeah, yeah, fire.
Fire. Där fick ni se dagens fan. Det var väl det. Jag tror, idag har vi inte intervjuat någon. Så det får ni inte se. Vi ska kasta oss iväg och spela lite ikväll. Så det missar ni om ni inte är i Lissabon. Men är ni i Lissabon, det har jag sagt flera gånger, så måste ni komma förbi Euro Fan Café ikväll. För där ska Sanna och Backare uppträda. Och vi ska spela Heta Vax, som Klampe brukade säga på 1980-talet när jag var liten. Ja, nej, men det var väl alldeles. Hej då!